Hallå och välkomna tillbaka till Handelsbodens YouTube-kanal. Mitt namn är Felix och idag ska vi gå igenom vad du kan ha på dig när du ska åka på en lång tur. Vi börjar som vanligt med skorna. Här har vi TCX AirTech Evo GTX. Detta är en CE-godkänd stövel som är perfekt för adventure touring. Inte nog med att stöveln ser väldigt cool ut. Den är också, trots det vattentäta membranet, väldigt ventilerande. Och det är tack vare ett Gore-Tex-membran av XCR-typ. Rent säkerhetsmässigt så har stöveln ankelskydd. Den har förstärkning i tå, häl, ovansidan foten och smalbenet. Yttersulan har en anti-slip-yta så du har bra grepp. Man öppnar och stänger skon via en extra bred cardboard-strip med dragkedja inuti. Sådär. Innesulan är anatomisk och utbytbar och den är antibakteriellt behandlad. Vi går över till byxorna. Här har vi Richa Colorado 2 Pro. Detta är en efterföljare till Richas populära Regular Fit Colorado. Den nya byxan försäkrar en torr, säker och bekväm åktur. Denna Pro-varianten har membranet laminerat på yttermaterialet så att vattnet rinner bara rätt av byxorna istället för att sugas in. Byxorna är fullt vattentäta även i dragkedjorna. Och med en RMT-teknik så tar sig svett och fuktig luft ut ur byxorna utan att låta regn eller fuktig luft ta sig in. Byxorna har ventilation här i låren och det finns fickor för små nödvändigheter. Byxorna är CE-godkända nivå AA. I knäna så sitter det D3O-skydd i level 1 som går att uppdatera till level 2. I höfterna så finns det fickor för höftskydd men det ingår inte. Byxorna har ett värmefoder som du kan välja att ta ur på lite varmare dagar. Det sitter också en dragkedja längst upp som gör att du kan sätta ihop den med jackan. Vi går över till jackan. Här ser vi Richa Infinity 2 Pro. Detta är också en efterföljare till den populära jackan Infinity. Även jackan har som byxorna membranet laminerat på utsidan så att vattnet rinner rätt av istället för att sugas in. Vi har ventilation på flera ställen i den här jackan, till exempel här i armarna, i bröstet. Alla de här ventilationsöppningarna är vattentäta när de är stängda. Vi har också fickor här och här, en ficka i ryggen. Vi har cardboardjusteringar i höfterna och i armarna så att vi kan få jackan att sitta perfekt. Öppnar vi upp lite lätt så ser vi först halsspännet här. Det sitter med både cardboard och knapp. Också cardboard ihop med en dragkedja. Här ser vi värmefodret som man också tar av med dragkedja. På värmefodret så sitter det två stycken innerfickor. Men tar du bort det så har du fortfarande innerfickor i själva jackskalet. Över till handskarna. Det här är Richa Duke 2 WP. Detta är en handske i en blandning av skinn och textil. Handskarna är vattentäta tack vare ett laminerat allvädersmembran. Handskarna tas av och på med hjälp av två stycken justeringar. Dels en i handleden och dels en på den högra kragen. Vi har ett litet halkskydd som sitter här vid handleden. Och så har vi ett mjukt temper foam-material som sitter över knogarna. Handskarna finns också som dammodell, då heter de Richa Lady Duke istället för bara Richa Duke. Handskarna är också pekskärmsanpassade i tummen och pekfingret så att du kan till exempel svara i telefon eller sådär. Du kan också gå in på Handelsbodens YouTube-kanal och prenumerera. Vad vet jag? Sist men inte minst så har vi såklart kronan på verket Showy Neotech 2. Detta är en riktigt grym öppningsbar hjälm från Showy. Just den här färgmodellen heter Matte Deep Grey, men det finns 14 färgmodeller på den här hjälmen. I alla fall när den här videon görs. Showy Neotech 2 är tystare än den tidigare modellen. Den har komfort i världsklass. Den har ett nytt visirsystem, ett inbyggt solvisir. Den är öppningsbar och förberedd för sina SRL-system. Mycket mer än så går jag inte in på den för att vi har gjort ett separat avsnitt om bara Showy Neotech 2 som du kan kolla på antingen här uppe eller i länken i beskrivningen. Och här har vi då en komplett outfit för ditt nästa äventyr. Hoppas du tycker om det. Kör försiktigt där ute så ses vi nästa vecka.